嘿耶！我还要给，还要给，这是那不龙虾，龙虾是那么这些水，要一点嘛是，我还有其他吗？我还有其他，我往那哈里要把皮什么，什么什么的，往那里捏什么的，好皮的。Frukost och sen ska jag spela gitarr. Spela gitarr. Slöa och... Så var jag ute och handlade lite på Lidl. Handlade bröd på Lidl. Kom in då. Bröd på Lidl. Hem till Sandra. Oj. Som är här just nu. Som är hemma hit till Sandra. Matar hennes katter och gullar med dem. Gosar med dem en sak. Så jag har aldrig spelat här igen. Så jag är hemma och åt mat och tvättar här och duschar här och Skype och sms med Tuva här. Och har det här underbart. Vi ska träffas. Jag ska träffa Tuva. Någon helg. Så hon kommer hit. Långt ifrån. Och så var jag hem till Vickis. Jag var det också. Ett litet pizza med henne. Och nu är jag hemma hos Sandra här. Ska vi se katterna. Här är Felix. Jag ser så mörkt. Ganska mörkt. Jag ser en lampa. Och ser loggen här. Här är Felix. Kolla Felix kommer nu på min YouTube-blogg. Kan ni veta vad vi vill ha bloggen? YouTube-bloggen. Se här har vi. Så har vi Tarsan här någonstans. Tarsan är på toa. Så vi inte stå honom. Felix vill ha vatten. Felix vill ha vatten från kranen här. Lika vatten från kranen. Så. Felix vill dricka vatten från kranen. Här kommer Tarsan. Hej Tarsan också. Ja. Felix och Tarsan kommer med på min vlogg här. Videovlogg här. Vlogg med katter. Kattvlogg. Vlogg med katter här. Ska man dricka vatten här? Ska filma när jag dricker vatten från kranen. Katterna dricker vatten från kranen här. Här är Tarsan och Felix. Här är Tarsan. Ja. Oj. Och de gosar. Ska filma här då. Vlogg med katterna. Vi ska hem och spela gitarr. Online med Tuva och Ebba. Och Sture och Vilma också. Ja, katterna. Hej, Tata. Tata. Tata.
Nej. Inte äta. Inte äta. Inte äta med blomman. Det var blomman. Tarsan. Inte äta blomman. Inte äta blomman. Nej. Jag får inte äta. Det är inte bra för dig. Inte bra för dig. Jag får ställa bort. Makes sense. Ställa bort. Fan, ta då. Nej. Det är giftig. Giftig nummer för dig. Så. Det är också törstig. Det är också törstig. Det är jättekallt ut. Jättekallt ut alltså. Hur kallt ut. Ska jag göra lite. Kallt ut det. Lite batteri. Ska hem och här och spela gitarr online och ja. Kaffe och jobb imorgon säkert. Jobb imorgon. Blogg med katte. Utsikt.